我，你呀、啊，第一关，5、4、3、2、1、ja! Det är attityden för fan, kom igen! Fem, fyra, tre, två, ett, ja! Kom igen. 9. 4. 3. 2. 1. Sista. Dubbelbiceps. Dubbelbiceps. Bra, bakifrån. Ja, ja, bra. Sista en då. Hör du ner med det där tantknä i golvet? Kom igen nu! Bra! 7 6 5 4 3 2 1 Bra! Grymt jobbat! Var det som en söndagsfika? Ja, som fan! Bra! Keep training.